ner vid Schafen, ställplats. Wittenberg vid floden Elbe har en väldigt trevlig ställplats direkt vid lilla hamnen. Elbe i bakgrunden, järnvägsbron över. Idag är det dessutom otroligt skönt. 17 september, 20 grader, solen skiner. Ställplatsen består av tre olika delar. Här nere, sen uppe vid restaurangen och dessutom bakom restaurangen. Betalar gör man här inne på restaurangen. Restaurang som Färman. Och där har vi då Hafenmeister som kommer på morgonen. Han kommer vid lunchtid. Han kommer efter 6 på kvällen. 10 euro cirka från ståplats. Sen kan man köpa några poletter till dusch. Vi har toaletter här. Vissa platser är det dessutom. Vi har dock missat att boka en sån plats. Eller ställa sig en sån plats. Den kostar också då ett par euro extra. Och här borta har vi då plats nummer 3. Inte det bästa underlaget kanske, men absolut helt ok. Gott om plats. En del står lite nära varandra, men ja, det är rätt vanligt i Tyskland, tyvärr. Men som sagt, området runt om. Suveränt. Och här uppe har vi då duschar och toaletter. Jag har ännu inte fått tillgång till det, för jag har inte fått någon nyckel än. Men det ska testas. Här kan man också fylla på vatten. Kostar några euro också. Som sagt, läget är helt perfekt. Väldigt nära det centrum i Wittenberge. Brandenburg. Nu går jag en promenad på skyddsvallen. När floden svämmar över så skyddas ju byn utav den här vallen. Just nu bygger man om strandpromenaden, så man måste gå lite omväg för att gå in i byn tyvärr. Men om ett par veckor är det klart. Frukostdags i husbilen. Det är aldrig fel. Denna fantastiska 18 september 2020 i Sport på Tango Niedrigshafen i Wittenberg. Folk vaknar upp så smått, plockar fram sina stolar. Det är ett härligt liv vi har. Vi hade hoppat för husbil. För visst är det som så, man ska ha husbil.se.
Thank you.